Tjena, nu är det dags för en liten höstvlogg. Yes, jag ska visa att nu har jag höstdekorerat min lägenhet. Härligt. Då kör vi. Jag ska visa att jag har lagt lite löv i den där växterna. I min krukväxt här. Så att, lite så här höstlöv. Min höstlöv har haft några år nu. Så att, det är helt otroligt. Så att, det var det enda jag hade gjort i mitt rum. Så att, jag har min kalender. Och det är helt otroligt. Så nu går vi till nästa steg, så att jag har gjort mig lite höstfin, så kollar jag mig i spegeln med det. Jag mussar bara för det ska vara känns lite som höst. Och det, oj, nu blir det lite mörkt. Och så då ska vi tända här då. Ska jag visa vad jag har gjort, om det är för mörkt med det här så. Nej, det kanske funkar. Sen kommer det komma lite nocco i den här video också. Så har jag satt lite humpa där och det är lagt lite löv här. Dekorerat lite löv där. Dekorerat lite höstlöv in i skåpet och det. Och nu kommer jag visa att jag har bytt Nocco-burken nu. Lite såhär. Nocco Cola, Nocco Parade, Nocco Melon Crush, Nocco Raspberry Blast, Nocco Ramenade, Nocco Legend Soda, Nocco Black Orange, Nocco Hallonsyntron, Nocco Päron, Nocco Äppel och Nocco Passion. Där står de. Helt otroligt så. Ja. Sen dekorerade jag, höstpyntade jag lite här med en. Varför jag inte tände för att då blir det för ljust. Lite pumpa, lite löv och det. Kanske inte bästa. Vi tänder. Så ni får se lite noga. Så här såg det ut. Helt otroligt. Och sen lite sådär. Helt otroligt. Lite höstligt. Sen gjorde jag lite löv i den där. Helt otroligt. Sen så dekorerade jag lite. Sådär med höstlöv och pumpa lite från Halloween. Lite löv och lite så har jag dekorerat nu. Nice. Och sen gjorde jag lite så här och lite löv här i också. Yes. Och lite höstlöv så. Så det är typ så jag har höstpyntat för detta året. Yes. Ja men så såg höstpynten ut för detta året. Och så säger jag, det var Autumn Home Tour video. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna video. Gilla och kommentera och prenumerera så bring klar en del som ni anser. Och just nu är jag orolig för att bli sjuk eller någonting. Bara för att hösten är vanligt att bli sjuk. Så jag kommer gå med oro nu under hösten och det är att jag ska bli sjuk. Det. Så ja, vi får se om jag klarar mig. Det får vi se. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på den här Autumn Home Tour-videon så säger jag. Gilla och kommentera och prenumerera. Spring klar en del som anser. Och glad höst. Och så ses i nästa video. Hej då.